except in the valley of your heart. The sun is rising slowly as you walk away from all the fears and all the faults you left behind. The harvest left no food for you to eat. You cannibal, you meat eater, you see. But I have seen the same, I know the shame in your defeat. But I will hold on hope, and I will let you choke on the noose around your neck. 'Cause I find strength in pain, and I would change my ways. I know my name as it's cold again. So make your sirens call and sing all you want. I will not hear what you have to say. 'Cause I need freedom now, and I need to know how to live my life as it's cold again. But I will hold on hope, and I will let you show. Varsågod, Laila. Ja, Martin, jag ska vara helt ärlig när jag säger att jag var orolig när vi gav den här låten. För jag kände så här, det är en ganska seg, det är en countrylåt. Passar det perfekt sångmässigt. Men det är inte det som är utmaningen. Utmaningen för dig är att leverera på scenen. Och jag kände så här, snälla låt han inte bara stå vid ett mixtativ och sjunga den här låten. Och så kommer du in. Du äger scenen, du är ute i publiken. Du står och studsar och hoppar. Du gav energi till din publik, och jag tror du märkte också att du fick tillbaka väldigt mycket energi. Jättebra jobbat, Martin. Ja, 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 jag tyckte det var riktigt roligt att hoppa ett tossa steg där. De där ska jag lära mig när jag kommer hem. En del av utmaningen med den här låten, det var att man ville höra nyanser. Och det saknade faktiskt jag. Jag vill förklara varför. Det blev liksom lite mer som ett skenande lokomotiv, än mer en stegring upp till refrängen. Varför det blir det? Därför att du utnyttjar, du har oftast full klang. Du skulle börja försöka lära att sjunga lite med falsett och utnyttja den delen. Men för övrigt är det så här, jag menar, du är flawless. Du sjunger så fruktansvärt bra, Martin. Jag är så glad, även fast du, även fast ingenting, menar jag. Så är det. Det är bara bra. Låt mig börja förklara varför det här var utmanande. Andra låten var glänsarlåten. Hello var bara 2 minuter på scenen. För första gången var jag riktigt förbannad över att det bara är 2 minuter idag när ni står och sjunger. Jag kunde ha hört dig sjunga Hello i timmar. Det är där du är riktigt, riktigt hemma. Bara så du fattar det. Varför är det här utmaningen? Jo, det här är det du ska syssla med. Det här är det du har hjärta i. Det där du har rösten för. Du är inte riktigt där än. Du är inte på den nivån som man får någonstans själva. Och det ena beror på att du inte hittat dynamiken än, som Anders säger. Och det andra att du fortfarande sluddrar när du sjunger. Nej, men det gör han inte. Jo, gör det. Nu pratar du med prins Martin. Tro mig! Nu är det jag som talar. Jag har haft er tid. Men det är epitetesser i sammanhanget. För jag ska säga det så här. Att du får gärna fortsätta vara långtradarchaufför. Du får väldigt gärna bo kvar i Lindesberg. Jag har alla mina hästar där. Jag älskar Lindesberg. Jag har fått det sagt också. Ja. Men du får aldrig mer sjunga i coverband, för du är alldeles för bra för det. Du ska ha eget material. Tack.